Hans Eliasen tappar 3-0 mot Mjølnir där. Kan jag kalla? Jag var inte vi spela inte något gott. Alltså vi spelade i perioden att vi kom in i gamla stimma men så tappade vi flera bollar där på en och bara bytta följder så vi kom alla det var 18 för Mjølnir. Vi klarar inte halta när var ju högt av denna. Jag kan säga att det inte för klar det. Det hade inte alltså. Vi var runt över den där men jag vet inte. Mjølnir var bara bättre. Och sen drar konstruera alltid att vi tappar missar alltid för ofta alltid. Vi gör den för en lätt stig. Kan det kosta väl annars kappningar är att låta satsa det ända mer 8-3 år. Det var goar men så måste spela vi måste visa bättre än det. Och så ha vi där lockt botten var det och hemma går så rotas väck. Sen? Jo, jag vill nog vi där var helt bättre än torr. Vi charge spelade mot SU, det tappade vi. Och så det där var rätt viktigt för Jakob. Skulle vi vinna eller ja, för vi tappade det så nog inte svårt mot i förra så nog inte kom stäva finalen. Så det var faktiskt viktigt det är första halvlek Jakob. Så det var faktiskt rätt viktigt och jag var allt kort Jakob och det gick inte gott att ta med det. Det har spelat bättre. Hur var det störmån i det då? Vi vet att det rättliga server där. Det är något jag kan säga för Jakob tar vanliga mottagare och så får det smina vi och det lägger alla upp till hemma så det nämmer Jakob få bollen upp att köra för. Så serverna var rätt viktigt där Jakob. Du ser tappa 3-1 mot SC och vinna 3-0 där. Hur störmån då? Ja, jag har inte Jakob. Det är jag har inte SC spelade så gott. Tar det hemma vad lösna och men jag var det var så vi det alltså. Vi kunde planera bättre än jag. 400 i semifinalen och blir nummer 2 i landskapet. Kan det vara när Ja, är det dubbelt här och såna. Nummer 2 så där och Stefan där det är inte man näst bäst.